Hej allihopa! Välkommen till Sims Kandoris YouTube-kanal. Idag så tänkte jag sätta igång ett spel med hungerspelen. Det här blir bara en introduktion med regler och grejer. Och där la mig ett spel av... Nej, ja, vilken tur. Så, det kommer bli lite regler och jag kommer gå igenom deltagarna och sådär. Jag kommer utgå ifrån det som K-pop har gjort i sin Sims Let's Play Sims The Hunger Games tror jag att det heter. Jag lägger till en länk i beskrivningen under det här klippet så att ni kan se hennes The Hunger Games. Huset, det är ett riktigt lyxigt hus med spabad, champagne och fina grejer. På övervåningen hamnar vi där. Jag tänkte gå till nedervåningen, men vi får se. Vi tar det här först. Här har vi ett väldigt indiskt inspirerat hem. Eller sovrum, menar jag. Med lite bokhylla, soffa, fin säng. Och här ute så har jag ingenting. Det är tomt. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha det här området till. Så jag lät bli och... vad heter det? Möblerade. Så... har ni förslag på vad jag ska ha här uppe så säg gärna till. Jag kommer säkert på någonting så småningom. Det kommer bli någon slags vardagsrum eller pusselrum av något slag där de kan göra någonting kul. Här har vi köket. De har ingen brandvarnare för att det här är Hunger Games, hungerspelen. Så det går ju ut på att deltagarna ska dö. Och om de inte är smarta nog att släcka en eld så får de väl skylla sig själva om de råkar dö i en eldsvåda. Här har vi en soffa och en TV. Och så har vi badrum här. Jättefint. Och som ni säkert förstår så är det här en lyxavdelning. Hit kommer en vinnare få flytta in. En gång om dagen kommer deltagarna tävla. Och den som vinner tävlingen får bo här i ett dygn. Men... den som bor här ska också laga mat. De kommer laga en gruppmåltid. I början kommer det bli två gruppmåltider för att de är åtta deltagare. Den som bor här inne får ju äta hur mycket den vill. Men de andra kommer inte få äta hur mycket som helst. De kommer att få... jag kommer göra så att det blir så många... tallrikar som det finns simmar i huset minus en. Så nu när de är åtta stycken så har vi ju först en som går fritt här. Den behöver jag inte räkna med. Så det är sju stycken kvar. Och jag kommer bara lägga ut sex tallrikar här ute som de får slåss om. Så det kommer alltid vara en som inte får äta. Förhoppningsvis för dem så blir det inte alltid samma person, men det kan lika gärna bli det, och det är väl det som det hela går ut på. Och om det verkar som att de blir väldigt seglivade så kommer jag ta bort flera tallrikar. För i K-pops version och säkert i många andras så får de mycket mindre mat. Det är tre tallrikar om dagen som de får slåss om. Och då är det ju många fler som är hungriga. Så frågan är hur länge jag kommer köra så här snällt egentligen. För att
det måste ju hända någonting också. Jag får inte försöka hålla dem vid liv. Det är inte det det går ut på. Här är den fattiga delen av huset. Det finns bara en säng, en dubbelsäng. De som är tillräckligt bra kompisar kan ju sova bredvid varann. Kompisar eller mer, vem vet. De kan dela säng, men simmar lägger sig inte med varandra om de inte känner varann tillräckligt bra. Så det kan hända att det bara är en sim som får sova. Och här ute så har vi en liten fåtöljgrupp. Soffa vill jag inte ha, för att då kommer de lägga sig och sova i den. Och det ska de inte göra. Här så fick de ju en liten bokhylla. De måste ha någonting att göra, tänkte jag. Så de fick en bokhylla. Och det blir väldigt tråkigt att titta på dem om de inte gör någonting. Så de fick två bollar. Vi får se vem som tar dem. Och om de överhuvudtaget kommer spela med dem. För jag får inte sätta igång dem. Någon kommer ju ta dem. Så mycket vet jag. Men sen är ju frågan om de kommer spela med dem. Det återstår att se. Jag har delat upp badrummet. Så att duschen är i ena delen. Och toaletten i den andra. Det är för att de är... Det kommer bli fullt som det är. Det kommer bli bråk om områdena redan, även om de är separata. Så jag tyckte att det var lika bra. Det här är min favoritdel av huset, nästan. Ja, jag är väl lite sadist om jag tycker att det här är bra. Men här kan de kika in hos den som har det bra. In i lyxvillan, eller i lyxdelen av huset. Kan de liksom stå här och försöka kika. Vi får se om det är någon som kommer göra det. Jag har också bara för att ställt tvn just här. För att det kommer bli lite liksom ett hån mot dem som är, lever i de här fattiga delen. Vad var det mer? Jag har byggt en brygga. Det är inget speciellt med den. Oj då. Sen får jag fixa. Det är ingenting speciellt med bryggan. Jag ville bara ha en. Där ser ni också hur långt tomten egentligen sträcker sig. Så det är en väldigt stor tomt. Jag har bara... Nej, men vad gör jag? Tanken är att de ska kunna simma lite. Kanske till och med fiska om det simmar fiskar inom tomten. Jag vet inte om de kan simma utanför tomten. Men det kan de väl få göra. Jag kommer ju hålla koll på dem så de kan inte sticka iväg allt för långt. Och de bor i världens ände. Det finns ingenting att gå till liksom. Långt där borta så har vi någonting, men det är... Innan de har hunnit dit så lär jag ju upptäcka att de är på villovägar. Så. Jaha, det var... Jag vet inte varför jag gjorde så. Jag vet ju hur man gör. Sådär. Så. Här borta har vi också någonting vid palmerna. En sovsäck. Det finns en tanke bakom det. För det finns ju bara en säng. Eller två sängar egentligen. Men den ena sängen är ju låst för alla andra. Har jag sagt det förresten? Jag gjorde nog aldrig det. Nej. Jag kommer låsa den här porten. Så att bara vinnaren kommer in i den lyxiga delen. Och då är det ju bara den... Som kommer kunna sova i den fina sängen där uppe. Så det finns bara en säng. Två sovplatser. Och så kan man faktiskt ta sig en tupplur i den här om man vill. Vilket de kommer vilja. De kommer bråka om man får ju sova på den hårda bänken. Och
här så har de en sovsäck. Sovsäcken är där därför att jag har tänkt att när det blir mörkt så kommer jag låsa den här. De som är innanför kommer få vara innanför tills det har ljusnat. De som är utanför kommer få vara utanför tills det har ljusnat. De får skylla sig själva om de inte kommer in i tid. Så det kan bli spännande att se vad de hittar på här ute om de inte kan ta sig in. För då, det finns ju liksom ingenstans att sitta ens. De kommer kunna hoppa i studsmattan. De kan simma, då kan de ju drunkna också. Och de kan sova. Det är det de kan göra här ute. Det ser fint ut, men det blir nog tråkigt i längden. Så. Deltagarna, gick jag igenom dem? Nej. Då går vi in på dem. Mark Westerlund. En flummig typ. Han tar livet som det kommer och det är väl en stor fördel i hungerspelen. Han är van vid att leva han har inga höga krav på livet helt enkelt. Han är van vid att leva ganska fattigt och ta det som det kommer. Alltså enkelt liv har han levt. Han är modig, älskar naturen, familjeinriktad, snackare, ambitiös. Han vill vara omgiven av familjen. Nästa person. Vi går så här så vi inte missar någon. Harlan Reinhus. Han är en slumpad sim. Jag har inte gjort någonting med honom. Jag tror... Det kan ändå att jag ändrade lite här. Jag minns inte riktigt faktiskt. Men jag har inte ändrat kläder eller någonting på honom. Han fick bli som han var. Han är bra på att kyssas, familjeinriktad, sparsam, tungsovare och datorsnille. Jag tror det är bra att vara tungsovare i det här huset. För de kommer inte få mycket lugn och ro. Eftersom det är så... välfyllt och litet utrymme. Det här är Dina Wolf. Förresten, han ville bli mästerförförare och ha myspys med fem olika simmar med på fem olika ställen. Så, Dina Wolf. Hon är faktiskt en hungerspelsdeltagare som aldrig kom till hungerspelen. Det är så att jag tänkte skicka henne till en tävling med hungerspelen. Men det blev aldrig av att jag skickade iväg henne. Och sen har jag inte spelat med henne. Jag har velat ta fram henne. Liksom, men jag har inte haft någon bra story till henne. Men nu blev det hungerspelen och hon är med. Hon är så fin. Jag är jättenöjd med henne. Det är meningen att hon ska vara lite... Hon är fattig. Hon kommer från ett fattigt område. Så hon går omkring i träskor, knästrumpor. Ja, det är väl inte trasor. Jag tycker att den här klänningen är hur söt som helst. Men hon... Den ser ändå inte så där lyxig ut. Så hon passar i den med sin... lite fattigare stil. Sa jag redan om hon hade för egenskaper. Hon älskar naturen, våghals, atletisk, gröna fingrar, fiskare. Och hon vill bli superstjärna. Jag kan inte minnas att jag skulle ha valt den här livslånga önskan till henne. Det går liksom inte ihop med min bild av vem hon är. Men ja. Hon får sträva efter det om hon vill. Henry Hjorteklev. Han var också en slumpad sim. Men jag ändrade honom lite grann. Bytte kläder och han fick fräknar. Han har bra sinne för humor. Bra på att kyssas.
våghals, hopplös romantiker och vänlig. En god kille är han. Han vill bli stjärnnyhetsankare. Mm. Men de egenskaperna vet jag inte. Det var en märklig kombination. Men okej. Lumen Fox. Hon har blivit lite av en kändis faktiskt. Jag har en blogg som jag inte har berättat om på min YouTube-kanal. Men jag har publicerat en hel del bilder på Lumen Fox. Hon var med i en modelltävling. Och jag kommer inte ihåg vad tävlingen hette. Det är jättestörande. Topmodel Sims kanske det hette eller någonting. Det gick jättebra för henne. Hon blev ju ganska populär. Jag är jättenöjd med henne. Men sen var det jag som klantade till det. För att det var en vecka som jag inte orkade engagera mig lika mycket i att ta bra bilder på henne. Och då åkte hon ut. Tyvärr. Candoris, jag vet inte så jag uttalar mitt eget namn. Eller jag heter inte Candoris, men jag kallar mig själv det på nätet. Candoris, hon ska ju se lite ut som jag, är det menat. Jag har längre hår, lockigare hår, men jag brukar ha det uppsatt lite, nästan så här. Jag är inte så jätteduktig på att göra lookalikes på Sims. Men jag gjorde så gott jag kunde. Jag skapade henne till det här. För jag tänkte, varför inte? Så får jag presentera mig själv lite grann också. Så vet ni vem jag är. Älskar naturen, vegetarian, perfektionist, geni. Konstnärlig. Geni. Mm, det är väl lite dumt att säga så om sig själv. Men jag tänker jättemycket. Och jag gillar logiskt tänkande. Ja, utmaningar och sådär. Och det är därför jag valde geni. Så det är inte så att jag tycker att jag är någon Einstein precis. För det vet jag att jag inte är. Livslång önskan, lysande författare. Det hade inte varit dumt. Så när jag har skrivit min bok så får ni springa till affären och köpa min bok. Japp. Det här är en slumpad sim. Sara Möllberg. Hon fick ett intressant utseende. Jag gillar när simmar inte ser sådär perfekta ut, eller vad man ska säga. De har liksom någonting karaktäristiskt. Hon är lite kantigare i ansiktet än vad de flesta brukar vara. Man brukar göra de ganska mjuka kvinnorna, så kvinnliga simmar. Hon ser lite hård ut, men jag vet inte. Det ska bli spännande att se vem hon är. Hon är flörtig, dramatisk, festprisse, snackare och ambitiös. Hennes livslånga önskan, mästerförförare. Var det inte? Jo, han har också det. Hon kanske får ihop det, hon och Harlan. De två som jag har slumpat fram också. Ja, det ska bli spännande att se. Jag har bytt kläder på henne förresten. För hon hade jättekonstiga kläder som inte alls gick ihop. Så, ja. Det gjorde jag. Och se Herbert. Nu blev vi helt paff. Han ska heta Grundbert. Varför heter han Herbert? Ja, hur som helst. Jag kommer döpa om honom för jag kallar honom för Grundbert för han heter Grundbert. Han har alltid hetat Grundbert. Han är min favoritsim genom alla tiderna. Han är helt underbar. Han var grundaren i mitt
EP Legacy, eller vad man ska säga. Det är ett helt annat spel som jag inte ska gå in på nu, men ja, jag gillar honom. Han är överkänslig, nolla, geni, hopplös romantiker och fegis. Hans livslånga önskan är att bli världsberömd kirurg. Med tanke på de här egenskaperna så vet jag inte hur det kommer gå för honom i det här i hungerspelen. Men det är Sims vi pratar om. Alltså, i Sims händer vad som helst. Man kan aldrig veta vem som kommer vinna. Så säg vad ni tycker. Ska det bli spännande att se det här, eller är det bara blä? Alla har gjort det tidigare. Kan du inte komma på något annat, Candoris? Säg precis vad du tycker. Och ge gärna förslag på vad de kan ha för tävlingar och sådär, för de kommer tävla varje dag. Jag ser jättemycket fram emot att spela detta. Jag har velat göra ett sånt här spel länge innan hungerspelen fanns. Alltså, då hade jag inte kallat det för hungerspelen, utan jag har liksom gått och tänkt just i de här banorna att liksom låta dem dö en efter en. Och nu, först nu av någon anledning, så kommer jag göra det. Varför jag inte har gjort det tidigare vet jag inte, för jag har tänkt på det så många gånger. Men det ska bli jättekul att göra det. Och jag hoppas att ni också tycker att det ska bli kul att se. Ursäkta, det var någonting som knakade här. Jag hoppas att ni kommer gilla detta. Och lämna gärna en kommentar. Och ha en jättebra dag. Och så ses vi nästa gång. Och då kommer vi sätta igång med att spela. Och jag ser så fram emot det. Så vi ses. Puss puss. Sälj sol.